Ja, där vi går in I ett terräng som som passar oss mycket bättre, alltså hela laget. Vi har Mikael I en bra position. Ja. Så vi försöker hålla han där. Var duellig igår och han stoppade på ett lite fel tidpunkt och pissa rätt för sidevind, men det gick heller bra. Vi fick han upp igen. Vad tänker du med egna chanser upp mot Bubro I dag? Lite okänt terräng för mig, men det ska vara en bra stigning, men det är kanske imorgon det skjer. Ja.